Frycklund mot Marcus Davidsson. Vi är igång här i Västmanland. Känner er mycket varmt välkomna. Som är Zetterberg och Bergman är första kedjan och tryck kommer. Och styrning på den. Och Bergman, Västerås med, nej inte ens Tete, Zetterberg mål! Frycklund till Zetterberg, Västerås leder 1-0. Gunnarsson. Och Wendlund, han studsar nästan för ett friläge. Alltså är det för 2-0 Svensson! Vad är det för start ifrån Västerås? Det är både 1 och 2-0 inom ramen för 6 minuter. Zetterberg. Frycklund, Gunnarsson, Frycklund och här är Zetterberg i mål! Han är tvåmålsskytt. Västerås leder 3-0 här mot HV71. Och situationer lite överallt. Och mer ytor. Kangas i mål! Den går in. Det är 4-0 för Västerås. 18-åringen Gabriel Kangas, senaste målskytten. Det är för Lindbäck som är något ihållen. Och kan förstå att Lindbäck är irriterad för att där luktar utvisning långt väg. Och här läger istället för 5-0. Patrick Lukas Zetterberg. Västerås har drygat ut ytterligare. William Wikman för 6-0 Västerås. Vad är det som händer i Västmanland? Det är 6-0 för Västerås mot tabellettan HV. Och nu är powerplay för sökande efter ett sjunde mål. Bergman till Frycklund! Ett mål och tre assist. Och nu får Frycklund ta emot en underbar passning från Bergman. Allt går rätt för Västerås. Norrby och en styrning. Och nästan för Marcus Davidsson där på returen. Jonathan som styr det första läget. Marcus Davidsson som putsar siffrorna. Och nu står det 7-1 numera. Så någon ytterligare chans här för HV. Billings. Billings. Och en retur i mål. Törngren som putsar siffrorna. Men för Västerås så är det ännu en fin kväll här på hemmais. 6 raka hemmasegrar. Och hela 7-2 här mot HV.